Och nu, ett viktigt meddelande från Thomas, Thomas och Thomas. Hej, på TV1000 visar vi massor med bra långfilm dygnet runt. Garanterat en kinosuccé varje kväll. Ni filmen. TV1000 har också boxning med Mike Tyson, erotik, serier, musik och barnprogrammer. TV1000 har dessutom just nu ett supererbjudande till dig. Prova TV1000 från och med nu ända fram till jul för endast 299 kronor. Ring oss på 0200 24 1000. Vi gör öppet dygnet runt och bara väntar på din beställning. Under hösten visar vi massor med bra långfilmer och mängder med bonusunderhållning. Ring och beställ nu. Det här erbjudandet kommer inte tillbaka. Du kan ringa fram till den 9 oktober. Eller som Thomas, Thomas och Thomas föredrar att uttrycka saken. Ring nu! Prova TV1000 från och med nu ända fram till jul för endast 299 kronor. Ring oss på 0200 24 1000.